Hallå, hallå! Här kommer första snörapporten för den här säsongen. Knappt en vecka kvar till öppning. Vi har ju faktiskt alpin premiär nu på fredag. Vi har tagit en tur tillsammans med Thomas Berg, vår driftchef, och ser hur det ser ut i backarna. Till premiären ser det ut som att vi öppnar 5 liftar och 13 nerfarter. Liftarna vi öppnar är storliften, Bäckasinens lift, barnliften och falkenliften på östra skidområdet. Tittar vi vidare på våra nerfarter inför premiären så kommer vi ha Bäverdalen öppen från toppen. Den kommer följa yttersvängen och gå ner vidare via Harlyckan ner till Tranantorget. Utterleken kommer ha begränsad bredd men fortfarande riktigt fin åkning ner till Tranantorget. Älvstråket är öppet halva nerfarten. Den går ner vidare via Renfållan ner till Stolendal. Är du sugen på parkåkning så kommer vi bygga upp några hopp och ställa upp något rail i Renfållan som vi brukar göra. Även Barnbacken har öppet nu inför premiären. Men jag ska säga att den riktigt fina skidåkningen där vi har bra med snö är på Falkensidan, eller rätt sagt östra skidområdet. Illen har öppet med full bredd och de andra nerfarterna är lika fina dem. Minkspåret, en fin carvingbacke från toppen. Vi var inspekterade den igår och det är superfint före och det är ju det här man inte ser i våra webbkameror. Så det döljer sig en hel del bakom berget på östra skidområdet. Ja, vi är ute och tittar till nerfarterna tillsammans med Thomas Berg, vår driftchef. Och du, vi är på östra skidområdet, även kallat Falken. Och det ser ut att vara ganska bra med snö här. Ja, det är fantastiskt. Så blir man ju väldigt skidsugen när man ser det här. Och just nu är vi i Igelkottboet. Ja, precis. Igelkottboet. Och det ser bra ut. Snödjupet ser ut i princip det som vi brukar ha vintertid. Ja. Ja, som ni ser så har vi riktigt mycket skidåkning inför premiären. Vi hoppas att få igång 13 pister och 5 liftar. Hjärtligt välkomna, jag hoppas vi ses på berget.